Men här kommer också Alsanati. Alsanati. Tar lite för många touch på bollen, hittar ändå in till Coffey. Och här är Felix Michel. De ska definitivt inte känna sig helt säkra just nu. Oj, vilken maskerad passning. Alsanati, Coffey och Alsanati. Han tar många touch på bollen som vanligt innan han levererar inlägget till den här möjligheten för... Det blir bra med bollen, utmanar hela tiden, hittar passningar hela tiden. Bra. Mycket, mycket bra halvlek. Matti skickar in den här. Bra passning. Bra, sätter en ny upp för Viktor Fors. Här finns det yta. Viktor Fors in på ett. Midovic, ingen frispark dock. Bollen till Alsanati. André Alsanati. Hittar över till Dua. Ja, det är väldigt nära att han får det. Och kommer man åter, gör man inte. Men det såg bra ut länge. Alsanati. Han gör det här bra. Håller han kvar den i spel? Det gör han. Alsanati kommer loss. Neråt mot sig förlängd. Alsanati med lyftningen mot Göteson som nickar över. Och den här gången så får han ont på ett helt... Ibland och sen lite av en fyrbackslinje. Eller fembackslinje. Ibland då. Här blir det frisparkat. Lidsholm. Fastnar där på Losson Saba. Här kan den här sättas fram. Nu till Alsanati som rundar och får öppet mål. André Alsanati, han placerar dit 3-1. Ja, den hamnar hos Alsanati. Jätteläggande för AFC att öka på ytterligare. André Alsanati. Ja, han gör det så snyggt. Och det är 3-0 för AFC. Det där är en bra boll fram. Mushin var inte offside. Vilken scenförändring här och utdelning nu. Här kommer AFC igen. Alsanati får bra läge igen och där sitter 3-2! Ja, på nolltid! Sätter över den här nu till Alsanati. Det har ju hänt en del på den här högersidan med Alsanati och Fors inblandade. Ja, den passningen är bra den också. Jesper Mans får skottläget. Alsanati får fram den nu till Williams. Williams får... Alsanati. Ja, han är på spelhumör Alsanati, tar sig runt Westermark som har det tufft där ute nu, in med bollen. Här kommer Mussin med avslut, men då står Milovanovic i vägen. Jobb också utav Ekeroth som löser hela den där situationen. Han startade bakom. Och då går Alsanati åt andra hållet, in i mitten. Alsanati ut med den mot Mussin. Alsanati med skottet strax utanför. In mot Mussin. Alsanati med inspelet mot Göteson!